Tillsammans. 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 Tå. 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 Hungrig. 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 Betala. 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 Knä. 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 Hjälp. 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 Mat. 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 Hemlighet. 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 Studie. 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 Lila. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tå. Tå. Hungrig. Hungrig. Betala. Betala. Knä. Knä. Hjälp. Hjälp. Mat. Mat. Hemlighet. Hemlighet. Studie. Studie. Lila. Lila. Se. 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 Schema. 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 Sjunga. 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 Äpple. Äpple. Äpple.
Äpple. Skrika. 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 Sjuk. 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 Grön. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Varm. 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 Molning. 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 Se. Se. Schema. Schema. Sjunga. Sjunga. Äpple. Äpple. Skrika. Skrika. Sjuk. Sjuk. Grön. Grön. Ha sönder. Ha sönder. Varm. Varm. Molning. Molning. Äta. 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 Djur. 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 Lärare. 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 Fisk. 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 På. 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 Bro. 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 Måltid. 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 Ursäkt. Ursäkt.
Ursäkt. Ursäkt. Leva. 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 Vän. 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 Äta. Äta. Djur. Djur. Lärare. Lärare. Fisk. Fisk. På. På. Bro. Bro. Måltid. Måltid. Ursäkt. Ursäkt. Leva. Leva. Vän. Vän. Ge. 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 Bomba. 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 Vegetabiliska. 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 Kläder. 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 Snabbt. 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 Tumme. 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 Prata. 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 Rena. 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 Tärningar. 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 Dörr. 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 Ge. Ge. Bomba. Bomba. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Kläder. Kläder. Snabbt. Snabbt. Tumme. Tumme. Prata. Prata. Rena. Rena. Tärningar. Tärningar. Dörr. Dörr. Färsk. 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 Av. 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 Lektion. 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 Skriva. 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 Mor. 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 Lätt. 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 Dyr. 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 Mus. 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 Tvätta. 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 Mormor. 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 Färsk. Färsk. Av. Av. Lektion. Lektion. Skriva. Skriva. Mor. Mor. Lätt. Lätt. Dyr. Dyr. Mus. Mus. Tvätta. Tvätta. Mormor. Mormor.
Sova. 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 Hård. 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 Ledsen. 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 Säga. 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 Räkna. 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 Fylla. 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 Resten. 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 Fröken. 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 Avsluta. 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 Våt. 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 Sova. Sova. Hård. Hård. Ledsen. Ledsen. Säga. Säga. Räkna. Räkna. Fylla. Fylla. Resten. Resten. Fröken. Fröken. Avsluta. Avsluta. Våt. Våt. Skrivbord. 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 Falla. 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 Skära. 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 Lång. Lång. Lång.
Lång. Penna. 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 Ris. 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 Enorm. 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 Komma. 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 Ut. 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 Botten. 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 Skrivbord. Skrivbord. Falla. Falla. Skära. Skära. Lång. Lång. Penna. Penna. Ris. Ris. Enorm. Enorm. Komma. Komma. Ut. Ut. Botten. Botten. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Mänsklig. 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 Stå. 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 Fattig. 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 Tror. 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 Långsam. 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 Njut av. Njut av.
Njut av. Njut av. Hata. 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 Hål. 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 Gifta sig. Gifta sig. Mänsklig. Mänsklig. Stå. Stå. Fattig. Fattig. Tror. Tror. Hatt. Hatt. Långsam. Långsam. Njut av. Njut av. Hata. Hata. Hål. Hål. Suddgummi. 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 Klar. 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 Plocka. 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 Gym. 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 Passera. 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 Ny. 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 Kyckling. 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 Läkare. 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 Bröd. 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 Vild. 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 Suddgummi. Suddgummi. Klar. Klar. Plocka.
Klocka. Gym. Gym. Passera. Passera. Ny. Ny. Kyckling. Kyckling. Läkare. Läkare. Bröd. Bröd. Vild. Vild. Mjölk. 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 Steka. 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 Dra. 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 Fjäril. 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 Vänta. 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 Gå. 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 Sax. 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 Go. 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 Farfar. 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 Läsa. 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 Mjölk. Mjölk. Steka. Steka. Dra. Dra. Fjäril. Fjäril. Vänta. Vänta. Gå. Gå. Sax. Sax. Gå. Gå. Farfar. Farfar. Läsa. Läsa.
Barberar. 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 Ringa. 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 Kök. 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 Öga. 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 Flytta. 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 Dal. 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 Låg. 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 Skal. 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 Dröm. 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 Frukost. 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 Barberar. Barberar. Ringa. Ringa. Kök. Kök. Öga. Öga. Flytta. Flytta. Dal. Dal. Låg. Låg. Skal. Skal. Dröm. Dröm. Frukost. Frukost. Ön. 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 Brorsan. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Älskling. Älskling. Älskling.
Älskling. Tallrik. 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 Låna. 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 Ansikte. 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 Skratt. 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 Tandläkare. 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 Läsa. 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 Ön. Ön. Brorsan. Brorsan. Tvärs över. Tvärs över. Älskling. Älskling. Tallrik. Tallrik. Låna. Låna. Ansikte. Ansikte. Skratt. Skratt. Tandläkare. Tandläkare. Läsa. Läsa. Lyssna. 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 Groda. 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 Köpa. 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 Tacka. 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 Bära. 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 Simma. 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 Förstå. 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 Dryck. Dryck.
dryck, dryck, myra, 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 myra. Peppar, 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 peppar. Lyssna, lyssna. Groda, groda. Köpa, köpa. Tacka, tacka. Bära, bära. Simma, simma. Förstå, förstå. Dryck, dryck. Myra, myra. Peppar, peppar. Jobb, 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 jobb. Skjorta, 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 skjorta. Vilja, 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 vilja. Kust, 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 kust. Golv, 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 golv. Runt, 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 runt. Besök, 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 besök. Nötkött, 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 nötkött. Potatis, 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 potatis. Hög, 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 hög. Jobb, jobb. Skjorta, skjorta. Vilja,
Vilja. Kust. Kust. Golv. Golv. Runt. Runt. Besök. Besök. Nötkött. Nötkött. Potatis. Potatis. Hög. Hög. Små. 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 Stolthet. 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 Mage. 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 Dö. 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 Mygga. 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 Sitta. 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 Oroa. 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 Fråga. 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 Frånvarande. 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 Samla. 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 Små. Små. Stolthet. Stolthet. Mage. Mage. Dö. Dö. Mygga. Mygga. Sitta. Sitta. Oroa. Oroa. Fråga. Fråga. Frånvarande. Frånvarande. Samla. Samla.
Nacke. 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 Smutsig. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Lejon. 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 Sälja. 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 Cykel. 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 Gryta. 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 Sköldpadda. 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 Får. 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 Både. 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 Nacke. Nacke. Smutsig. Smutsig. Använda sig av. Använda sig av. Lejon. Lejon. Sälja. Sälja. Cykel. Cykel. Gryta. Gryta. Sköldpadda. Sköldpadda. Får. Får. Både. Både. Godis. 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 Chef. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. B B B
B. Tjock. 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 Färg. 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 Farbror. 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 Rädsla. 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 Väder. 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 Stol. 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 Godis. Godis. Chef. Chef. Har på sig. Har på sig. B. B. Tjock. Tjock. Färg. Färg. Farbror. Farbror. Rädsla. Rädsla. Väder. Väder. Stol. Stol. Anlända. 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 Söt. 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 Lögn. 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 Väska. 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 Sjuksköterska. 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 Näsa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Hoppas. Hoppas.
Hoppas. Hoppas. Smörgås. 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 Axel. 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 Anlända. Anlända. Söt. Söt. Lögn. Lögn. Väska. Väska. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Näsa. Näsa. Känna till. Känna till. Hoppas. Hoppas. Smörgås. Smörgås. Axel. Axel. Stark. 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 Svår. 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 Ljuv. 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 Orm. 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 Kort. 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 Punkt. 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 Så. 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 Höger. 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 Linjal. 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 Kontrollera. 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 Stark. Stark. Svår. Svår. Ljuv.
Ljuv. Orm. Orm. Kort. Kort. Punkt. Punkt. Så. Så. Höger. Höger. Linjal. Linjal. Kontrollera. Kontrollera. Levande. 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 Kock. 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 Kropp. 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 Räv. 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 Klocka. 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 Svag. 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 Anka. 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 Arm. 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 Förmögenhet. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Levande. Levande. Kock. Kock. Kropp. Kropp. Räv. Räv. Klocka. Klocka. Svag. Svag. Anka. Anka. Arm. Arm. Förmögenhet. Förmögenhet. Lära sig. Lära sig.
Gris. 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 Bakåt. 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 Inbjudan. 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 Gul. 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 Törstig. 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 Jacka. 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 Lim. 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 Stor. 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 Glädje. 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 Anteckningsbok. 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 Gris. Gris. Bakåt. Bakåt. Inbjudan. Inbjudan. Gul. Gul. Törstig. Törstig. Jacka. Jacka. Lim. Lim. Stor. Stor. Glädje. Glädje. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Göra. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Bra. Bra. Bra.
Bra. Sväng. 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 Katt. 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 Dansa. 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 Bild. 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 Tillbaka. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Göra. Göra. Tycka om. Tycka om. Ring upp. Ring upp. Bra. Bra. Sväng. Sväng. Katt. Katt. Dansa. Dansa. Bild. Bild. Tillbaka. Tillbaka. Kolla på. Kolla på. Kall. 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 Byta. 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 Torr. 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 Get. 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 Stövlar. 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 Gråta. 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 Ben. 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 Seger. Seger.
Seger. Seger. Billig. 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 Snabb. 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 Kall. Kall. Byta. Byta. Torr. Torr. Get. Get. Stövlar. Stövlar. Gråta. Gråta. Ben. Ben. Seger. Seger. Billig. Billig. Snabb. Snabb. Brun. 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 Vatten. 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 Arg. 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 Kärlek. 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 Bra. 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 Prova. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. I. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. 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 Brun. Brun. Vatten. Vatten. Arg.
Arg. Kärlek. Kärlek. Bra. Bra. Prova. Prova. Ha kvar. Ha kvar. I. I. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. Drake. Närvarande. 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 Dun. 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 Nu. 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 Baka. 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 Ner. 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 Elefant. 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 Klassrum. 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 Moster. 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 Armbåge. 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 Träffa. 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 Närvarande. Närvarande. Dun. Dun. Nu. Nu. Baka. Baka. Ner. Ner. Elefant. Elefant. Klassrum. Klassrum. Moster. Moster. Armbåge. Armbåge. Träffa. Träffa.
Leende. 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 Blomma. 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 Göra. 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 Kniv. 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 Bok. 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 Döda. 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 Håll. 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 Hjälte. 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 Skog. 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 Skicka. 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 Leende. Leende. Blomma. Blomma. Göra. Göra. Kniv. Kniv. Bok. Bok. Döda. Döda. Håll. Håll. Hjälte. Hjälte. Skog. Skog. Skicka. Skicka. Tand. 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 Byxor. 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 Blåsa. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Kanin. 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 Gammal. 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 Äta. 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 Tå. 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 Kvinna. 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 Ensam. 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 Tand. Tand. Byxor. Byxor. Blåsa. Blåsa. Koka upp. Koka upp. Kanin. Kanin. Gammal. Gammal. Äta. Äta. Tå. Tå. Kvinna. Kvinna. Ensam. Ensam. Brandman. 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 Resa. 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 Trädgård. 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 Kjol. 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 Igen. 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 Kör. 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 Borsta. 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 Mynt. Mynt.
Mynt. Mynt. Dålig. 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 Efter. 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 Brandman. Brandman. Resa. Resa. Trädgård. Trädgård. Kjol. Kjol. Igen. Igen. Kör. Kör. Borsta. Borsta. Mynt. Mynt. Dålig. Dålig. Efter. Efter. Fläsk. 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 Björn. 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 Mot. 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 Promenad. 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 Bröst. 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 Bakom. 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 Ung. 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 Ful. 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 Fabrik. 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 Gaffel. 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 Fläsk. Fläsk. Björn. Björn. Mot.
mot promenad promenad bröst bröst bakom bakom ung ung ful ful fabrik fabrik gaffel gaffel galen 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 hund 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 grå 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 bära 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 minne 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 strumpor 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 behöver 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 svart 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 post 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 rösta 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 galen galen hund hund grå grå bära bära minne minne strumpor strumpor behöver behöver svart svart post post rösta rösta
Fot. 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 Hitta. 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 Examen. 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 Häst. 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 Sylt. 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 Mun. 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 Följ. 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 Växla. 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 Blå. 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 Hacka. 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 Fot. Fot. Hitta. Hitta. Examen. Examen. Häst. Häst. Sylt. Sylt. Mun. Mun. Följ. Följ. Växla. Växla. Blå. Blå. Hacka. Hacka. Sluta. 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 Sätta. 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 Runda. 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 Studerande. Studerande. Studerande.
Studerande. Ha. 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 Kontanter. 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 Par. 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 Ägg. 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 Jaga. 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 Spela. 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 Sluta. Sluta. Sätta. Sätta. Runda. Runda. Studerande. Studerande. Ha. Ha. Kontanter. Kontanter. Par. Par. Ägg. Ägg. Jaga. Jaga. Spela. Spela. Fotboll. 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 Delfin. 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 Måla. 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 Sur. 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 Fängelse. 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 Förlåt. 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 Blod. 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 Flyga. Flyga.
flyga, flyga, steg, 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 steg. Lära. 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 Fotboll. Fotboll. Delfin. Delfin. Måla. Måla. Sur. Sur. Fängelse. Fängelse. Förlåt. Förlåt. Blod. Blod. Flyga. Flyga. Steg. Steg. Lära. Lära. Blåsigt. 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 Modig. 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 Öra. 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 Skede. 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 Vakt. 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 Rök. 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 Volleyboll. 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 Middag. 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 Ton. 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 Meddelande. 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 Blåsigt. Blåsigt. Modig. Modig. Öra.
Öra. Skede. Skede. Vakt. Vakt. Rök. Rök. Volleyboll. Volleyboll. Middag. Middag. Ton. Ton. Meddelande. Meddelande. Polis. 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 Socker. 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 Hud. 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 Tryck. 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 Hoppa. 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 Baseball. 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 Slips. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Växa. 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 Innan. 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 Polis. Polis. Socker. Socker. Hud. Hud. Tryck. Tryck. Hoppa. Hoppa. Baseball. Baseball. Slips. Slips. Stanna kvar. Stanna kvar. Växa. Växa. Innan. Innan.
Tidigt. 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 Mycket. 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 Familj. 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 Beröm. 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 Fånga. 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 Tala. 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 Dotter. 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 Häftigt. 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 Springa. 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 Muskel. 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 Tidigt. Tidigt. Mycket. Mycket. Familj. Familj. Beröm. Beröm. Fånga. Fånga. Tala. Tala. Dotter. Dotter. Häftigt. Häftigt. Springa. Springa. Muskel. Muskel.